God morgon, nu är det måndag. Skolan börjar, varmt är det. Det ska vara 23 grader, därför jag har short med det. Jag hoppas den här outfiten är okej. Jag vet inte om man får visa för så mycket bröst, I don't know. De har någon riktig dresscode, klädkod i skolan. Det ska vara varmt idag, låt mig. Jag vill vara lite finvillig också. 23 grader, jag tycker inte om svensk sommar. Jag tycker den är varm. Här kommer ännu varmare. Jag tycker om vintern, det är kallt och skönt. I like that. Nu ska jag äta frukost. Och sen ska vi röra oss i skolan, eller vad är klockan? Vänta. Klockan är lite över 7. Vi är inne på 24. Alltså det har gått så många dagar redan. Nästan en månad. Herregud. Jag kom på nu bara jävlar. Jag ska äta frukost och sen ska vi röra oss till skolan. Och jag är korta idag. Det är jätteskönt. Jag tänkte att jag ska sitta i biblioteket sen. Och plugga lite. Så äta lunch på skolan. Jag vill försöka springa ner direkt efter och köpa en bentobox. Jag har inte kunnat göra det för när jag kommer ner så är de slutköpta. Breakfast. Nu mår jag piss efter den här lektionen. Det gick bra till sista övningen för då gav hon ut papper. Och hon gav ut papper och sen började hon prata. Men alla skulle börja skriva samtidigt hon pratade. Och jag är så här, om du pratar då ska jag lyssna på dig. Och hon fortsätter prata och jag var så här, du säg klart det du ska säga klart. Sen kan vi börja jobba. Jag klarar inte av när de sitter och pratar och sen ska vi ska jobba samtidigt. Det går inte för mig. Jag kan inte fokusera på det. För om jag sitter och skriver, då har jag stängt av öronen så jag kan inte höra på vad hon säger, lyssna på vad hon säger. Så nu har jag ätit, jag köpte 2 stycken matlådor, så nu är jag proppmätt. Vi har ett jättegammalt hus, ni ser där. Här har vi lägenhetshus och där, puff, jättegammalt hus. Jag tänkte egentligen sitta i bibblan och plugga, men vi fick så mycket och jag kände att jag var så dålig idag så nu går jag hem och pluggar. Så jag kan plugga på uttalet och jag skulle egentligen vilja sitta i bibblan och skriva. Alltså det får bli en annan dag känner jag nu. Fan vad trist. Jag vill ha en rolig dag. En sak som är roligt är att deras sortering. Maten är inte i kompost. Det finns ingen kompost här. Utan det är bränningsmaterial. Så allt du kan bränna, det kastar också maten i. Vilket är förvirrande. Jag frågar nu de som jobbar här. Var ska jag slänga maten? Bränningsmaterial. Okej. Gud vad jag ser ut. Klockan är lite över 4. Jag har ont i ryggen och jag är hungrig så jag gjorde lite mat. Och jag har lite snacks och de här är så jäkla goda de. Och när jag på dem och testar de här, de är jättegoda. Jävlar, stor jävel, fy fan. Och den här stolen låter så jävla mycket. Och den skrev både livet och en stund i kvarten. Det enda jag har gjort sen jag kom hem är att sitta och skriva massa ord. Klottra. Jag sitter med flashcards har jag gjort. Vad heter det på svenska? Flash. Övningskort, jag har ingen aning. Och sen bara skriva dem. För nu orkar inte jag sitta och skriva ner massa ord från boken till en app. Och sitta och hålla på med ljudbok och liknande. Jag måste få öva lite känner jag också. Jag ligger så efter, för jag kan inte orden. Och hela tiden, de är alltid så här, kom kolla orden. Och jag är så här, det är bara som simpelt idag, jag kan inte veckodagarna. Och hon frågar mig, vad är det för veckodag? I cannot. Jag kan visa vänta. Vi fick tillbaka vårt resultat från vår lilla provade i fredags. Det gick ändå bra, gjorde det. Och Herikana så fick jag inte någon fel. För alla rätt. Yay! Hon på FU hade hon bara rättat lite att den ska vara lite mer kurvig. På katakana så tyckte hon att mitt K inte var tillräckligt spetsigt. På Shi samma sak där att smilen inte var. Alltså det är så konstigt för när du skriver på telefonen så ser den annorlunda ut. För ligger inte den, alltså det är 2 linjer så här, de ligger inte streck så utan de ligger lite snett så. Och chu ligger typ så. Så det är inte ner och det är inte så utan det är så där då snarare. Nu måste jag förklara. Jag får på min telefon. Så de var inte så då fick jag fel på den. På K, alltså nu måste jag dubbelkolla. Nej. Gud, det kan gud. För här är det för irriterande. För här på min lilla app
så står att ni kan se att den är lite grön uppe, så Q, KU, Q. Den har en liten vinkel där uppe. Och när jag cirkat in den att den inte ska finnas. Why does it do here? Jag blir så irriterad. Ibland så finns det, ibland så finns det inte. Så den fick jag fel på. Nej, jo. Varför står det att jag har 3 fel? Men jag har 4 fel, står det. I'm confused. Och sen fick jag nog helt fnatt. För jag vet vad O är. På kategorierna. Men jag skrev U. Jag skrev 2 U, gjorde jag. Jag fick bara fnatt där. Jag har ingen aning, jag var stressad. Men jag skrev alla andra. Så jag är jävligt nöjd, kan jag säga. Att få 3 fel av 46 plus 46, det är 92. Få 3 fel av 92. Det är bra enligt mig. Det är jättebra enligt mig. Så jag är nöjd och glad. Men nu ska jag äta, kolla på min serie. Och sen fortsätta plugga på orden. Vi ska kunna till kapitel 4. Vi är på kapitel 2 med orden. Alltså jag ligger så efter med orden. Jag har bara lagt in allting i appen och lagt in hela julboken i min bok. Känns så skönt att ha det klart. För nu behöver jag inte stressa. Vad skönt. Äta! Hallå. Klockan är nästan 7. Jag ska visa er min lilla bok. Bara klotter. Som jag har fått göra. Jag har absolut inte hunnit med allting. Vilket är jätteirriterande, för vi skrev på kapitel 4:s ord. Vilket jag inte har börjat med. Jag har på 1, 2, 3. Vilket jag är nästan klar med. Så jag är nöjd för dagen, känner jag. Nu vill jag inte gå och lägga mig än. Men jag behöver på, vad heter det? Inte, det är Hiragana, men när de typ så här slår ihop dem. Och det blir en stor och en liten. Det behöver jag öva på, för jag är jättedålig på det när det kommer sånt. Jag frågar mig inte när du frågar så här, hur säger du det här? Jag har ingen aning. Så det behöver jag öva på. Så jag säger så här, godnatt för mig, för nu ska jag bara sitta i sängen och öva på det. Så syns vi imorgon. Och här går Simons. Där. God morgon. Frukost. Gud vad ont i ryggen jag har. Jag börjar morgonen med att blöda näsblod. Yay. Jättebra när man ska ha en lång dag. Det är tisdag och då är det en lång dag. Börjar med dagen med att blöda näsblod, såklart. Det är den största, vet du det? Ichigo jam. Strawberry jordgubbssylt. Jag har hittat, alla andra var så himla små, så jag hittade en stor, så var jag såhär, yes. Göra frukost. Plugga lite ord och sen ska jag till skolan. Jag är orolig för aktiviteten jag ska ha efter lunchen. Förra veckan gick det inte så bra. Så då mådde jag skit. Rent sagt. För då skulle du stå framför klassen och introducera varandra. Och verkligen ställa frågor, alltså på japanska. Och jag fick smal panik. I don't like that. Och igår kände jag att jag hängde inte med alls. Det gick väldigt fort igår. Eller det gick bra i början och sen gick det fan utåt. Jag hoppas det går bättre idag. Vi får se. Men nu är frukost. Boff, sa det. Frukost. Jag älskar, om ni kan se, det är ett berg där. Massa berg bakom min skola. Det är så himla fint. Jag älskar berg. Jag tycker om att klättra det. Men sen har inte jag bästa kondisen, men det spelar ingen roll. Det är roligt att klättra. Det är roligt att gå på äventyr. Det är man med. Det tar tid, men det är jätteroligt. Och det är jobbigt. Jag skulle vilja gå i det berget för att se om man får det. Det skulle vara jätteroligt. Här har vi en karta på hur stor skolan är. Som ni kan se, den är gigantisk. Mitt lilla klassrum. Jag tycker det är jättegulligt. Och sen har vi utsikt. Jag glömde bort, eller jag fattade inte att vi hade en läxa. Så jag gjorde den snabbt och fick 3 fel. Nu har jag bölat på lektionen som ett helvete. Jag tycker inte om den här aktiviteten vi har på tisdagar. Jag har gjort mat. Alltså jag älskar min kinesiska klasskamrat. Hon har gett mig mat. Det här fick jag idag. Det är något spicy. Och hon bara, jag får den här. Jag tror det var sin spicy, hon sa det. Sen fick jag den här igår. Hon är jättegullig. Nej, vi fick en uppgift som jag trodde att vi skulle skriva en historia. Och vi får välja exakt vad som helst. Men att du ska skriva typ med tid.
Du skulle ställa en fråga. Det skulle handla om veckodagar och helger. Så du kanske ska ha en konversation med någon och fråga vilken tid på helgen brukar du studera? Exempel. Det är en fråga, du ställer tid och sådana saker. Nej! Jag hade skrivit ner, för du fick ett blad där du ska skriva texten. Och sen fick du ett blad där du ska skriva stödord du ska göra. Så jag trodde att du skulle göra det här. Sen idag tog hon fram det här och jag är jätteförvirrad för hon ger oss bara stödorden. Och jag säger, vad ska jag göra med enbart stödorden? Så säger hon att vi ska säga det här till varandra. Och jag säger, men jag har inte skrivit klart min historia. Och då började det klicka att det här handlar ju inte om någon historia du ska skriva. Du ska skriva dig själv. När du vaknar, är du student? Och vad gör du på dagarna? Vad gör du på helgen? Man ska skriva sig själv. Enbart om sig själv. Och jag har inte gjort det. Så jag har ju ingenting där inne som kan hjälpa mig. Jag har ju hittat på allt. Allt är ju helt påhittat. Så jag är såhär, okej. Jag har ingenting. Du ger mig 5 minuter på mig att skriva om hela den här som jag har gjort på en timme. Jag fick smärpanik. Och jag försökte skriva ner. Det gick inte. Sen skulle vi 2 och 2 säga det här till varandra. Nej, först var det en grupp. Och vi var 4 stycken. De 3 sa. Och sen när de pekade på mig. Jag bara, jag har ingenting att säga. Jag tänker inte ljuga för dem. Jag har ingenting att säga. Jag har missförstått hela uppgiften. Jag har ingenting att säga alls. Jag har inget. Sen ska det vara 2 och 2. Och samma sak här. Då säger jag till honom också bara. Jag har ingenting att säga. För jag har missförstått uppgiften helt. Då kom läraren. För jag försökte förklara för läraren lite innan att jag har missförstått uppgiften helt. Alltså riktigt helt. För när det var 2, han och jag, 2 och 2. Då kom läraren och frågade han. Alltså, kan du ställa några frågor till henne? När vaknar du och liknande. Och jag är så dålig på orden. Och jag sitter här och mår skit över att jag är så dålig på orden. Alltså allt det här är på mig. Man kan inte ta att säga, lärarna skulle förklara mer. Absolut inte. Det är jag som ska kunna mer japanska än vad jag kan. Bara så jävla lång tid. Jag hatar. Jaha, dyslexi. Alltså min ADHD kan jag ha, men min dyslexi. I hate this. So much. Och ADHD också, men vi kan kasta dyslexi först. Fast det betyder inte att det står stopp med. Alltså jag har bölat. Så då började jag böla. Eller då började inte när han och jag. Det var 6 tjejer, så det var jag och en tjej. Och hon sa sitt. Och så var min tur. Och jag sa till henne samma sak. Och jag försökte då. För då visste jag, okej, nu ska jag se att jag vaknat. Och då, hon var som ett frågetecken. Så då började jag böla. Nu håller jag på igen. Jag har... Fan! Jag kan inte gråta på min kamera. Gud. Jag sätter papper. Gud, min kamera. Snälla någon. Nej, jag hatar att göra fel när det kommer till... Alltså, generellt, jag hatar att göra fel. Bra att göra fel, men fan inte så här grovt fel. Alltså jag började böla riktigt. Och då kom läraren och vi försökte. Men någon annan mådde så skit. Jag mådde skit för tisdagen. Då trodde jag mådde riktigt skit. Nej, nu mår jag ännu mer skit. Så nu ska jag skriva ner den. Nu har jag fått texten, så vi har fått den hem. Jag har fått hem texten, så nu ska jag skriva ner texten. Jag har fått något annat som vi ska göra klart på torsdag. Jag ska säga, jag gör klart allting. För jag har märkt nu det är bra att göra allt i förväg. Det är så att jag fattar inte igår. Jag missförstod att vi hade en läxa. Jag fattar inte det först. Så jag trodde vi inte hade en läxa. Så jag satt ju bara över på orden igår. Nej, vi hade en läxa. Så nu känner jag så här, bra, då får jag göra texten. Jag får göra till papperfix. Sen får jag göra läxa. Och sen har vi även läxa på... vad heter det? Det är mycket vi ska göra. Så nu ska jag bara sätta igång. Sen efter jag ätit och pluggat och gjort klart allting. Se hur mycket jag gjort klart. Vet inte. Halloj. Alltså jag vet inte ens om jag vet vad klockan är idag. Eller vilken dag det är så här. Klockan är 6:15. Men på dag 25 har vi inte sagt det. Jag vet inte, jag är jättesnurrig. Jag är fortfarande svullen i ögonen. Det är jättesvullet jämfört med det här. Jag har gråtit på lektionen. Nu är jag klar med min text. Jag hoppas den blir godkänd för att det står mellan 200 till 240 ord. Och där är 200. Och jävlar, där är 200. Jag har skrivit där. Jag skrev verkligen extra för sista meningen. Jag var såhär, vad i helvete med jag ska skriva? För jag skrev konstigt, gjorde jag. Så jag var såhär, okej, men jag ska börja om, så måste jag börja om härifrån. Och då måste jag sudda allting. Hell no. Jag tänker inte göra det faktiskt. Jag har satt kanske 2-3 timmar på bara den här texten. För som ni ser, det är inte enbart hiragana. Det är kanji, jag vill att den skulle bli bra, så jag hoppas den är bra. Jag vet inte. Jag hoppas väldigt mycket. Och här är en läxa som jag har gjort nu.
1, 2, 3 skulle vi göra. Jag tror vi skulle göra den på torsdag. Men nu gjorde jag den. För jag känner så här. Det är för mycket nu. Vi ska även göra det här. För det här ska vi ha test på fredag. Så är det här också. Och här har jag tagit hela kvällen. Och de är för gulliga. Min lärare skrev till mig. Vi har så här Google Chat-rum eller vad heter det och sånt där. Men med skolan. Och min lärare skrev till mig bara Daishibu deska. Tror man uttalar det. Är det okej? Det finns en extra, inte kurs, en extra lektion du kan gå på för att komma upp. Och jag bara, ja, är okej. När är lektionen? Hon sa att den var imorgon. Så när imorgon? För att imorgon är egentligen testlektionerna. Där du ska kunna gå på Kyoto historia, kanji, men du målar med en borste. Och jag vill jättegärna gå på de 2 testa. Så jag säger, helvete, tänk om jag inte hinner det. Jag vet att jag ska fokusera på språket, men jag vill jättegärna gå på de här testlektionerna. Och testlektionen imorgon är framskjuten. Så man kan gå på de här testlektionerna. Yay, säger jag. Gud, vad skönt. Jag vet inte om jag hinner med båda. Kanske bara den här man målar med borsten. Den jag främst vill gå på, för jag tycker om att måla och borsta och man ska säga. Så nu är jag på extra lektioner också. Jag känner att det kommer gå bra. Det är bara nu i början man är väldigt såhär. Och hade jag inte missförstått uppgiften så hade jag legat i fas. Jag missförstod helt. Det var mitt fel att jag inte dubbelchecka med läraren. Den läraren tyckte jag om, men det var ändå så här typ att du inte kan fråga lika mycket. Men nu har jag en klasskamrat som bredvid mig. Vi åt lunch tillsammans. Alltså, vet du hur länge sedan det var jag åt lunch med någon? Alltså så här på skola. Jo, jag gjorde fan det i gymnasiet. Jag satt och tänkte mycket, alltså i grundskolan. Alltså jag har suttit ensam så jävla mycket på lunchen. Så bara sitta med någon och bara äta. Det var ett gäng. Förlåt mig, men det var så länge sedan jag var i ett gäng. Om jag någonsin varit ett gäng. Och vi har, om de inkluderar mig och det blir av, så kommer vi gå på karaoke på fredag. Alltså jag är den som aldrig blir inbjuden till någonting. Så när de bara, vill du komma? Så, nu känns det som att jag tränger mig in, för jag bara sitter här med henne egentligen. Och sen kommer ni och jag känner så här. Ni behöver inte fråga mig om ni absolut inte vill. Men en fråga och jag går jättegärna. Absolut, jag kommer komma ut med som fan. Men jag går jättegärna. För de är jättetrevliga. Alltså, de är så trevliga. Jag dör. Gud, det var så länge sedan jag hade så trevliga personer. Oh my god. Åh gud. Nej, min bok blir blöt. Nej. Jag kan inte gråta på min bok. Absolut inte. Nej. Hela klassen är snälla mot varandra. Alltså i grundskolan var jag utstött. I gymnasiet, jag var inte utstött, men det var inte jättebästa klassen man ska säga. Jag har en klass som umgås med varandra, pratar med varandra, har roligt. Vi hade trolleritrick mitt i lunchrasten. Alla fick vara med och hur roligt som helst. Jag är jätteglad att jag är här. Jag är så glad med min klass. Jävlar vad jag pratar. Nu har jag pratat 6 minuter, jag måste börja plugga orden för fan. Herregud. Och jag gråter för mycket idag. Men herregud. Ta tag i det, kvinna. Jag säger så här. Godnatt för mig. Gud, mitt hår. Godnatt för mig. Vi syns imorgon, gör vi. Och hej, god morgon. Jag har bränt hela min frukost. Så jag har öst på med sylt. Och sen tog jag lite snacks. Jag vaknade med huvudvärk, men det var för att jag grät igår. Så det lades inte under natten. Så jag vaknade med huvudvärk och yes. Nu mår jag lite bättre för jag tar min medicin. Och sen, de här ger under. De här ger verkligen under. För jag får feber får jag när jag får huvudvärk. Så jag blir skållhett. Blir jag. Så det är så skönt att kunna lägga på en sån här. För det här är ett cooling pad. Vad det är skönt. Klockan är 7:15. Vi är på dag 26. Jag hoppas den här dagen blir mycket bättre. Den här dagen blir så himla lång. Känner jag. För vi ska första skola på morgonen. Sen har vi testlektioner, och vilket jag vill jättegärna gå på. Även om jag inte kommer gå på dem sen, vill jag gå på testlektionerna, känner jag. Då är det rita eller måla, alltså kanji, jag kommer inte på det heter. Kalligrafi kanske. Sen Kyoto historia vill jag också gå på. Det är så här testlektion, så det är testa. Och sen efter de här 2 så har jag en snabb lunch. Och sen har jag min Excel-lektion. Så då kommer det bli en lång dag. Jag hoppas bara att det går bra. Jag vill inte gråta någon mer på lektionerna, känner jag. Men nu ska vi äta och sen öva lite på några ord.
och sen dra till skolan. Kolla hur fint det rosa trädet var. Hur vackert som helst. Idag har jag ingen lust egentligen att gå till skolan. För jag är så jäkla nervös för min lilla text. För jag är rädd att vi ska presentera den. Jag skriver klart den, men inte allting, men mycket är i kanji, vilket jag inte kan läsa. Det är bra, jag har skrivit något jag inte kan läsa. Jag har lust att fråga läraren, ska vi presentera det här? Kan jag skriva hiragana ovanför så jag kan läsa upp det här? Jag är jättenervös. Fast vi måste gå till skolan, jag kan inte stanna hemma och bara nej, jag vågar inte. Det går inte, man kan inte göra så. Man kan inte göra så i livet, det går inte. Lunch! Och jag köpte en liten dessert. Jag förstod inte först vad exakt det var, det var side. Det fanns massa olika att välja på. Köpte curry, alltså jag fastnade för deras curry, den är så god. Extra klass ska jag ha. Får se om det är någonting för mig. I don't know. Jag hoppas jag kan hoppa av det sen. Jag vet faktiskt inte. Nu är jag hemma på skolan. Gud vad konstigt jag ser ut i kameran. Vi har haft våra vanliga lektioner. Sen hade vi extra lektioner. Där man kunde testa på extra ämnen. Och ena är, tror jag heter kalligrafi. Då ska du rita katakana, hiragana, kanji. Med en pensel ska du göra. Vilket låter jätteroligt. Vi fick inte testa på det, utan vi fick bara höra informationen om lektionerna. Och jag tror att definitivt den här kommer jag sätta mig på. För det känns jätteroligt. Jag gick på en till extra lektion. Sample lessons, tror jag det är svenska. Nej, engelska. Testklass. Och då var det Kyoto historia. Och jag kände såhär, gud vad roligt. Men när jag kom dit kände jag, fy vad svårt. Fy vad svårt det här var. Vi fick frågor om Kyoto och historia. Och jag sa, jag kan ingenting därför jag vill gå här. Jag sa på min klasskamrat och hon bara, vill du gå här? Jag sa, jättegärna, men jag kan för dålig japanska för att gå här. Så jag kände att det var jätterörigt tyvärr. För de får ju åka runt till Kyoto också får de göra. Så de kan ju åka på olika tempel och liknande. Så det känns jätteroligt, men det känns så här. Kan jag söka sen igen i vinter? När de nya studenterna börjar, då gör jag nog det. Nu vill jag fokusera på måla, det känns jätteroligt. Och sen var jag på extra lektion också. Vilket kändes för basic för mig tyvärr. Det var jättetrevligt att jag fick vara där. Jag är jättetacksam. Men en kille jag frågade, jag sa, vad gjorde ni förra lektionen? För han har varit där 2 lektioner. Han bara, förra lektionen gick vi igenom hiragana, alla tecken. Och jag sa, det kan jag redan. Jag har redan prov på det. Jag lyckas få 100 och 100 på hiragana. Och kanji, då har jag skrivit 3 eller 2 fel och sånt där. Så det de går igenom är verkligen basic after basic. Jag känner så här, det kan jag fixa själv tyvärr. Jag behöver inte ha en lektion för det. Inte i mitt fall. Så nu skickar jag ett sms till läraren eller sms på så här Google chatroom och sånt där heter det. Men då vet jag. Och skrivit att jättesnällt att jag fick vara idag, men jag kommer inte gå på framtida lektioner. Jag känner jag kan studera själv för att klockan är 3:30. Om jag inte låter mer stor. Klockan är över 3:30, nästan 4. Jag har inte tid att komma hem i den här tiden. När jag slutar skolan måste jag hem och sen plugga. Vi satt en halvtimme. Mycket väl att vi har de här testlektionerna också. Men jag kommer hem mellan 1 till 2 timmar senare än vad jag tänkte skulle göra. De här 1 till 2 timmarna är jätteviktiga för mig. Vi satt en halvtimme och gjorde saker som jag redan visste. Antingen visste eller var så här 50-50 på. Då kände jag så här, då kan jag ta det hemma. En kille jag träffade där, han kan inte ens hiragana, katakana, så det är ju en lektion för han. Så det är jättebra att det finns. Jättebra. Men tyvärr inte någonting för mig, så jag hoppas de kan acceptera det och bara nej. Jag hoppas inte det nu att så här, du har skrivit upp det på det här så du måste gå på det här för jag har inte. Jag tänkte att det ska vara en testlektion. Hoppas jag. Ja, jag hoppas det. Det värsta är om de säger att nej, du måste gå på de lektionerna och sen så går jag inte på dem och jag får frånvaro. För frånvaro här i Japan är nej. Vi drar in ditt visum och jag säger nej. Så hoppas banna mig på att jag inte behöver gå på de lektionerna bara för att jag gick på en lektion. Jag hoppas jag verkligen gå. Att jag inte behöver. För det som är idag, det gick bättre idag. Men alltså snälla någon, alla där ute. Hjälpa klasskamrater, absolut, go for it. Men om jag läser något och sen börjar någon annan läsa samma skit, då blir jag så här, ska du läsa? Varsågod. Läs. Alltså jag blev tyst. Och läraren satt och kollade på mig och jag säger, du han läser.
Han läser, varsågod låt han läsa. Alltså om jag läser långsamt, för jag läser watashi, och det är på svenska också. Jag är så god dyslektiker, jag skriver, jag läser dag. Jag läser så långsamt och jag läser samma långsamt på japanska, ännu mer långsamt. Och vissa blir, en kille, han är jättesnäll ibland och ibland så är det helst som man blir irriterad. Och så säger vill du läsa? Läs åt mig. Men jag orkar inte. Att man ger ett ord, att man säger, vad fan heter flygplan? Det här heter flygplan. Tack så mycket. Men när du vill läsa åt mig och bara gå och då varsågod, gör ditt. Jag sitter här och läraren ser confused ut. Varsågod. Så nu ska jag göra min läxa. För vi fick läxa idag igen, så vi får läxa varenda dag. Jag trodde vi skulle bara öva på, kanji. Vi har fått en massa papper för kanji. Jag trodde vi skulle öva på det och sen hängde på fredag och även ha minitest på fredag, trodde jag. Nej. När jag sitter på en lektion så knackar min kompis från lektionen, klassen, och bara, har lagt in min läxa? Det var på fredag. Nej, det är idag. Som du hade redan gjort den, och baksidan jag har inte gjort det alltså, du ska kopiera. Jag är ett streck, då ska du göra ett streck. Så lätt var det. Så såhär, varsågod, jag gör det. Men vad i helvete? Okej. Så nu har jag läxor jag ska göra. Ord jag ska plugga på. Hoppas jag inte får ett hat-sms från min extra lärare, man ska säga. Jag hoppas att du bara, okej, förstår. Jag hoppar in. Lunchmiddag menar jag. Jävlar, nu är jag helt förvirrad här. Det är för roligt. Nu är jag inne på min kamera, men en av mina klasskamrater såg min kamera. För jag tog upp den för att jag skulle ta ner andra saker. Och jag har annars känt märke. Jag tror hon menar det här märket. I Kina. Så tog jag fram den och flippade upp den och bara, det ser så här? Det ser exakt ut så här är den. Och då kom en annan och hon bara, spelar du in videos? Är du känd? Jag bara, nej, absolut inte känd. Nej. Och jag frågade, förstår du TikTok? Nej. Hon frågade, har du Insta? Ja, det har Insta. Så hon bara följer mig på Insta nu då. Alltså, gud vad det här så låter. Det här är main-saken varför jag börjar med Insta. Varför jag ens börjar med Insta första början är för att förra året jag var i Japan, det var en tysk som ställde samma fråga till mig. Att, jag ser att du filmar in, och då filmar jag in TikTok hur jag. Har du Insta? Nej, jag har inte Insta. Har du TikTok? Nej, jag har inte TikTok. Jag har märkt när jag reser runt då är det bättre att ha Insta. För då folk verkar ha Insta överallt. Så därför jag ens börjar med Insta. För då kan man ge till kineser, tyskar, allting, halala. Mycket bättre. Och många fler veckor Insta. Men nu för nu har jag gjort klart min läxa. Och jag har gjort klart min läxa, jag har rättat den. Sen ska ju den lämnas till läraren och den ska dubbelchecka den. Jag har gjort klart andra läxan som är till imorgon. Jag har inte övat någonting på kanji. Vi ska egentligen kanji prov fredag. Jag tror vi ska få tillbaka vår läxa från kanji imorgon. Och de ska ha rättat den. Och så ska vi öva på det till på fredag. Då har du en kväll på dig. Så jag tänkte egentligen bara äta och sen plugga massa ord. Det låter bra i mitt huvud tycker jag. Kimchi. Nu äta, plugga. Yay! Nu har jag ätit. Och jävlar stor fan. Au, min rygg. Klockan är 27. 5. Jag är helt snurrig. Alltså jag är så jävla snurrig med deras tid i det. De använder ju inte att det står 17 och att det står 7 och liknande. Så som månad verkar ju inte ha något namn utan man säger första månaden, andra månaden, tredje månaden. Eller konstigt med tid och sånt saker. Jag tänkte säga så här. Nu ska jag bara hoppa i duschen och sen plugga ord. Så det blir inte så mycket mer för den här vloggen. Så jag säger vi ses i nästa vlogg. Hejdå! Nej, förlåt mig. Jag vet jag sa hejdå men jag måste säga vad jag fick för svar om min extra lektionslärare idag. För jag skrev till henne att jag kan nog klara mig på egen hand. Tusen tack ändå för att jag fick min lektion. Som ni hörde tidigare i vloggen att jag skrev till henne att jag klarar nog mig själv. Hon skrev själv bara, jag förstår. Jag kände samma sak. Nej, du kan inte ge mig en sån där ego-boost att du säger själv att jag kände samma sak, att du klarar dig själv. Ursäkta mig. Nej,
Nej, jag kan inte få sån där. Nej, jag kan inte få. Nu måste jag hoppa in i duschen, jag måste öva. Jag kan inte få en sån här äggost. Nej! Okej, är det på er? Vi ses i nästa vlogg.